Jag skiter i att du dricker med dina vänner. Det är inte det här handlar om. Hela här landet dricker som galna. Du måste ju våga se att du och jag har ett problem som är att du aldrig är närvarande. Du är helt osynlig. Och när du har show så är det med andra än med mig.